Slut på ström. Rätt så trevligt. För jag har ju testat min nya batteribooster. Eller? Byggde vi i somras, frun och jag. För att gå ner och hämta min batteribooster, den här i garaget. Så måste jag beställa ett nytt batteri. Problemet med fruns bil där det är att hon kör den så korta sträckor. Med full värme, full stolsvärme, full allting. Inte hon alltså, utan bilen. Så att batteriet tar ju lite stryk alltså. Men det har varit på upphällningen länge. Men som tur är så har prylteknik skickat ner en batterigrej till mig. Om jag har laddat den. Det är något ös på den. Ja. Ja. Vi går på sömn, vi kan starta möget. På den här modellen sitter batteriet fram. Så ska motorutrymmet se ut på en bil som är, vad blir det, 23 år gammal. Det är ett 90 amperes batteri. Det är det originala. Eller det är i alla fall samma som originalet, för det ska vara 90 ampere på denna. Ska vi säga, jag har aldrig använt den här innan. Ah, där. In med den där. Och så plussen där och minus där. Så vi kan få det att klämma ordentligt. Och så på med den på 100. Ja, ska vi se. Starta nu då. Ni kanske ramlar nu här när jag startar. Det vill han gärna. Perfekt. Jag bryr mig inte om att sätta tillbaka det där nu, för jag ska ändå ner och mäta på batteriet. Ja, kör vi ner och mäta på den. Men först ska jag till posten, för det var där det hela började. Det är det här som är problemet. Den här bilen kör 7 km till jobbet på morgonen och 7 km hem på eftermiddagen. All el är på. Nu har jag skruvat ner fläkten lite för att den ska döna för mycket. Stolsvärmaren är på. AC:n är på. Dieselvärmaren är på morgonen så bilen ska vara varm. Det finns visserligen en krets som ska avbryta den om det blir för dåligt med ström. Men den verkar inte riktigt ha fungerat. Eller något, vad vet jag. Men problemet är att allting är igång. Så att nu kör jag den här en runda. Ser till att stänga av allt el. Sätta den på laddning när jag kommer hem.
Och så ska jag beställa ett nytt batteri för att det har varit på upphällningen ett tag. Jag visste att det skulle stryka med förr eller senare. Men jag hade ju inte trott att det skulle stryka med när det bara är en minus ute. Men det kvittar. Den måste ha ett nytt batteri. Så är det bara. Så att... ja. Nu ska jag ner till posten först och sen så ska vi mäta på det här batteriet och se hur kast det är. Jag har ju en sån här testare som man kan testa batterierna med. Och motorn är kall. Det är ingenting som tar ström där inne, utan den är... Motorn är kall, batteriet är kallt och inga strömtjuvar är på där inne. Så det är bara att koppla in den här grunkan, ställa in den. Jag har ett fladdet batteri, det är EN-standarden. 800 ampere timmar. Testa. Jag vet inte om man ser något där. Så. Vi har alltså hälsan på batteriet. Det är 75%. Och laddningen är 62%. Det betyder att batteriet måste laddas. Men det är fortfarande på gränsen. 72 eller 75% health. Det är ungefär som man tänker sig man har ett... Ett sådant här 1,5 volts AA-batteri till, en, ja, till någonting. Och så är strömmen slut på det. Så sätter man det i en laddare. Kapaciteten är fortfarande 1,5. Eller rätt sagt, kapaciteten är fortfarande den samma. Men den kan inte leverera någon ström för den är urladdad. Här har vi 75% ström kvar. Eller 75% av batteriets kapacitet har vi kvar. Men det är bara laddat till 62%. Så det måste laddas. Så att jag sätter på laddaren här, så låter vi den sitta i ett dygn. Och så, jag ska bara visa laddaren också. Så här ser laddaren ut. Det är en sån intelligent don, toppdon heter den. Den har olika steg beroende på om det är kallt ute, om det är under 10 grader och sådär vidare. Den kan reparera batteriet och sånt. Så att man sätter bara in den där på normal, i mitt fall här. Och sen så får man se där 25, 50, 75, 100. När den lyser med fast sken på 100, då är batteriet fullladdat. Men det är ju inte säkert att det här batteriet vill ta laddning. Så att nu låter vi den sitta i dygn och så återkommer vi. Men det ska du så. Den här har ett sånt snappfäste. Och det beror på att man kan byta den här till en sån som man monterar fast. Så behöver man bara koppla in den där med jämna mellanrum. Ja, sätter vi igång. Nå. När jag har slutat spela piano så kan jag tala om att det är dags att få byta det här batteriet. För att jag har beställt ett nytt. Jag tror faktiskt att jag kan rädda det här gamla. Men det trodde jag först efter jag hade beställt ett nytt. Så nu kommer det ett nytt i alla fall här. Så att det gäller att få av plus- och minuspolen. Och minuspolen först. Och sen pluspolen. Att byta batteriet är synnerligen simpelt. Ta av den här killen. Det är bara att rycka upp den. Ta av plasten där, ta av plasten där. Och ta av den här. Det är sällan jag använder sådana här fasta nycklar nu för tiden, tycker jag. Så. Och med den. Jag har ju lite specialer kopplat här, så jag får flytta dem också. Så. Och så av med plussen. Och den sitter där. Det här är likadant på alla bilar. Det är ju inte bara Volvo. Men ibland så är det här lite mindre omfattande. Ja, men så ge det då. Ja då. Så ska vi ju försöka få ut batteriet där under. Och hur gör vi det då? Det här är ju inget problem normalt sett. Det är bara det att jag har så mycket kopplat till den här förstärkare och slutsteg. Och... kan jag få upp den där, tror jag.
om vi gör så här. Ta fram den där. Normalt sett är det ju inget problem, för de här är ju bara satta för att man ska kunna. Vi ska ta bort den där. Så. Det blir rätt bra. Så, undan med dig. Så. Så borde vi kunna få upp den här nu. Där. Där. Så är det där med min axel igen som är kass. Men, nej, just det. Det gäller ju inte bara för oss. Man måste ju ha fastspänning. Den sitter spänd här nere. Och det är en lång tia. Det går runt, det går runt. Så. Det är tungt. Sen man kan lyckas få den här ur vägen. Så. Nu ser jag. Kramsa med det. Jäkam då. Jo, så. Jo. Dricks och straton. Den är en som borde börja träna snart. Ja, fy. Här har vi det nya batteriet. Vatta. Du får stänga av nu när jag ska lyfta det, för jag kommer att låta som en... Ja, men låt ut. En brunstig älg. Åh, oh, det är tungt. Mitt problem är ju givetvis inte att jag inte är stark nog. Mitt problem är att jag har inflammation i min axel. Ah, det är gott med dig, du. Hopp. Ska vi ha ner den? Kolla, stark är jag, skatt. Ja, jag fattar. Sjukt imponerad här alltså. Du fattar vilken kraftkar. Oj, oj, oj. Du har att göra med. Top notch. Ja, men, nej, nu ramlade den killen ju ner där under, den spännkillen. Den glömde jag ju ta upp. Det var inte så bra. Får vi höra lite till då? Kan du stoppa ner handen och plocka? Nej, jag plockar. Ja, så. Det var inte många gubbljud på det, va? Nej, det var inte så roligt. Det är den här killen som ramlar ner under. Och den ska bara ner på samma sätt igen. Så. För den ska klämma runt om batteriet. Och så ska den spänna fast där. Annars får man underkänt på besiktningen. Fast jag har aldrig någonsin sett att de kollar det på de här bilarna som har en plastkåpa över. Så! Nu ska vi bara ha ner det här halojet. Så. Se till att det är tät och att det sitter bra. Nu sitter det. Den här killen, nu blev det lite konstigt där. Stoppa ner allt det där. Förtvivla icke. Om du har en sån här bil. Och känner att du ska byta batterier och alla de sladdarna redar du inte ut. För de finns inte normalt. Det är bara för att jag har monterat stereo i den här bilen. Det finns en massa filmer på det. För den som skulle vara intresserad. Ja. Kolla. Nu kan du snart åka till jobbet igen. Mm. Så bara spänna den där. Annars då. Lägg märke till att du inte har nällt på axeln på 3-4 minuter. Mm. Ja. Ha, sätter vi på den också. Och spänner vi fast den. Jag hämtar den där 10-nyckeln. Var lättare. Så. På med den. Och fick vi spänna den. Ja, jajamän. Nu ska vi ut den här. Och den här ska jag byta ut min nya laddare. Sen har... Ja, men det får bli en annan gång. Så. Nu med den där. Den sitter, den sitter. Batteriet sitter. På med hatten. Jag är inte nöjd med den här faktiskt. Jo, nu kommer den.
Då ska vi bara ha på hatten. Hur då på sig, vad heter det? Kopporna. De ligger här inne. Och det är ju de här. Ska vi se. Så. Fel håll. Så. Så. Ska man vrida den där. Det gör jag strax. Och så ska den här killen in där. Så. Och så ska den klicka i. Där. Där. Och där. Lille vän. Så. Och så på med listan igen. Nu bara spänna den. Så. Kom den verkligen fast där? Nej, det gjorde den inte. Eller så. Nu är den fast. Då var det klart. Nu är din bil fixad. Det tackar man för. Vilken ond axeln. Nu ska vi byta batteri i din, den här fjärrkontrollen också. Mm. Jag tänkte vi lägger det i en särskild film. För det kan vara många som är intresserade av bara det. Det tar inte mer än en minut eller två. Mm. Nytt batteri. Nu kan du starta när det är 10 minus ute. Ska vi prova? Ja. Du får hoppa in. För jag har ont i axeln. Okej. Okay. Ska du starta då? Jag får hjälpa henne ur garaget här, för det är trångt. Och kör! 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 Vrid lite ditåt! Perfekt! Duktigt! Bra! Fortsätt! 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 You are free to go! Nu får du gå runt. Det här var slutet. Nytt batteri monterat. Allting är friskt. Och härligt. Tack för idag. Ses snart igen. Skylla vippen. Här kommer ett litet bonusklipp. Därför att det som ligger där på golvet. Det där, det är glykol. Det är inte asen. Det där kanske förklarar varför vi får fylla på glykol lite då och då. Det är alltid bättre att glykolen läcker ur motorn än in i motorn. För det brukar betyda en massa saker, bland annat brustet topplock. Ja, det är därför vi tar en kommande film. Det var allt för denna gången. Hej hej!